Hejsan hejsan! Jag har kommit till en till sån här dag att jag bara satt på kameran. Men jag tycker ändå det är ganska trevligt för då, som sagt, alltså jag vet gärna att ni ska se lite mer min vardag. Tänkte jag, det är kul. Ja, just nu så håller jag på att städa mitt rum för det var helt kaos och jag har inte städat det på hur länge som helst. Så det är det jag håller på med just nu. Och ja, vi kan ju gå hit bort kanske. Kan jag ställa kameran någonstans? Igår så mötte jag en del i min klass. Inte alla, alla var inte med. Men då gick vi hem till en i klassen. Och hängde där, vi gjorde mat. Vi hängde, vi pratade, sen så gick vi ut också. Och men vi hade så här jättemysigt. Och sen så, vissa sov över, jag såg över. Jag sov över. Men egentligen var det liksom inte så planerat att jag skulle sova över. Men det blev så ändå. Så jag sov så här med jeans. Men det var faktiskt ganska bekvämt. Men jag hade jättetrevligt verkligen. Jag tycker det är verkligen kul att umgås med de i min klass liksom. Utanför skolan. De i min klass är så här kristna också. För det är en kristna skola jag går på. Och det tycker jag är härligt. För då har man lite mer så här kristna kompisar. Alltså folk i sin egen ålder man kan liksom prata med. Kring såna grejer. Inom ens kristna tro och så här. Jag tycker det är jättespännande att prata med andra om tro och sånt där. Så vi pratade lite om det och så här. Vi kom in i en väldigt bra diskussion. Jag tyckte det var jättekul liksom. Alltså jag trivs så bra i min klass. Jag trivs så bra i min skola. Alltså jag är så glad. Och det känns som att inget kan stoppa mig. Nej men alltså jag mår jättebra och det är verkligen jättehärligt. Ja, alla ska må bra. Och så. Så jag hade det jättetrevligt och sen så idag så åkte jag hem. Jag åkte hem runt 11, tog tåget. För jag måste ju liksom ställa mitt rum. Anledningen till varför jag egentligen inte ville sova över var för att vår katt. Kattus hade en sån här böld här. Eller böld. Ja men typ som en böld. Och vi var väl oroliga. Vi upptäckte det bara häromdagen. Vi upptäckte det helgen typ. Fredag eller någonting. Lördag. Nej fredag kväll typ. Men då kunde man ju inte gå till veterinären då. Så vi har behövt så här vänta. Tills nu på måndag idag. Och då mamma åkte till veterinären med katten tidigt idag. Och det var egentligen då jag inte ville sova över för. Eftersom att jag var rädd att det skulle vara cancer. Och tänk då ifall jag kommer hem och ser min katt avlivad liksom. Och inte jag varit där. Det hade varit hemskt verkligen. Ja, vi var lite så här nervösa över att det kanske skulle vara cancer och så. Ja, vi var det helt enkelt. Men som tur var så var det inte cancer. Alltså tack och lov, alltså det. Alltså jag kunde bara andas ut. Veterinären trodde att det var att han typ hade hamnat i slagsmål och så hade han fått ett sår. Så hade det typ infekterat sig någonting. Men katten opererades. Och ja, nu så mår han inte så jättebra. Han är groggy. Men han ligger där borta. Och, alltså våran katt är typ så här utekatt nästan. Alltså han har liksom ingen kattlåda och han typ bara ställer sig och jamar vid dörren så släpper vi ut honom liksom. Och sen så har han typ sitt schema typ när han kommer in och så här. Så vi vet ju när han kommer och sånt. Men grejen är att nu får inte han gå ut och han måste vara inne såhär typ på fredag för då ska vi till veterinären igen. Och då vet inte riktigt vi hur vi ska göra för han är ute att han gör sina behov ute. Och nu måste han göra det inne i en låda. Det går inte jättebra. Han håller på att jama lite då för han vill jättegärna vilja gå ut och jag tycker så synd om honom. Men det är ju för hans bästa egentligen. Alltså jag tycker det är lite så här intressant ändå hur viktigt ett djur kan vara för en. Och att man kan älska ett djur så mycket. Jag tycker det är spännande liksom. Jag tänkte liksom så här bara hjälp. Alltså tänk ifall han kommer vara borta när jag kommer hem tänkte jag liksom. Jag hade brutit upp liksom. Men det är bra att det inte var cancer i alla fall. Vi ska få träffa honom snart. Men jag håller på att städa mitt rum. Och jag har gjort det jättelänge nu. Men det behövdes. Jag kan visa hur sminkbordet sånt ser ut. Så här ser det ut. Jag har fixat ordning här. Alltså det var helt stökigt här innan. Sen så här var det jättestökigt med massa lådor som jag har nu tagit undan. Och
ja men jag har ställt rent här, jag har skurat, jag har... Alltså kolla på mitt fula fönster, det är få skit. Jag har tagit en behållare här, så har jag de borstarna som jag använder mest här. Och så här, så har jag såna här. Med resten av borstar och sånt jag har. Och ja men jag har städat, skurat speglar. Det behövs ju verkligen. Och ja, jag kan dock inte få bort allt det här. Det är lite segt, men skitsamma liksom. Men jag har gått runt och skurat. Jag har hållit på i flera timmar, känns det. Men det har jag väl också. Men okej, nu ska jag se om jag kan bära allting. Men alltså, jag tycker ändå lite så här fridfullt att gå runt och städa. Faktiskt. Och så lyssnar jag på så här lite lovsång. Jag tycker det är jättehärligt verkligen. Och hjälp vad tungt det är. Så ska jag väl runt och fantisera lite kring saker. Och det är liksom en stund för sig själv. Och vad tungt. Nu ska jag hälla ut det här. Okej, nu ska vi se. Senare så ska jag åka och rida. Ja, jag rider 2 gånger i veckan på ridskola. En gång rider jag i grupp och en privat. Och det är ju för stjärnhoppningen. Och så rider jag i boppan också och så. Nu så har jag typ kvar att dammsuga mitt rum. Ja, jag ska visa katten. Ja, det är jättesynd om honom. Jag lider när jag kollar på honom. Åh, jag tycker så synd om honom. Okej, ni ska få se honom. Hej katten. Hur mår du? Mår du så bra? Jag tycker så synd om honom. Han är så rakad. Okej, jag ska inte visa det. Lite gross. Men ja, han mår så bra. Pray for Karus. Jo, jag har fått post. Vi kan öppna den tillsammans. Det är väl lite trevligt. Kan vi ställa er här, tror jag? Kan ställa er på den här. Oj. Funkar det kanske? Eller rasar han? Alltså jag kan göra sig som en ting till mitt rum så att det blir lite trevligare. Alltså ni kan jättegärna ta och gilla videon för ni tycker det är kul liksom så här. Se lite i min vardag. Det är alltid trevligt att få veta. Kan man ställa er här? Nej, det är för vågat. Hjälp, jag har knappt något batteri kvar på kameran. Oj då. Okej, nu har jag laddat batteriet på kameran lite. Och under tiden jag laddade så städade jag klart mitt rum. Och jag kan visa hur det blev. Det här skräpet ska bort, det är så här skräppåsar. Så ser det ut så här. Oj, nu har någon unge som skriker ute. Och så här på sängen har jag bara kvar. Men det är bara lite grejs. Och så ser det ut så här. De här är från Ikea och jag har inte lagt in dem i sminket än. Pappa skulle fixa till dem lite, men jag får väl säga till honom. Och så kolla min spegel, den är inte smutsig. Så slipper ni att klaga på det. Och så ser det ut så här. Vad bra, vad bra. Nu ska vi öppna paketen. Åh, vad spännande. Tänk om inte se till mig. Jag hoppas att det är till mig i alla fall. I got a cover. Cover? Från Hanna Lind. Från Bromma. Oh, och det är brev. Ja, men vad kul. Då står det så här, Lisa. Miss Lisabel. Hej Lisa, jag heter Hanna. Tyvärr har jag inga saker, men jag hoppas att du gillar det ändå. Du är min största YouTube-förebild. Här får du lite frågor. Glömde, jag är 9 år. Då står det kryssa i, men jag kan säga om. Då är det godis eller chips. Det är lite olika vad jag känner för. Just nu känner jag för chips. Mascara eller bronzer? Mascara. Kort hår eller långt hår? Långt hår. Skola eller YouTube? YouTube. Och sen så står det hälsningar Hanna. Men vad gulligt. Och så har hon ritat detta. Alltså kolla, alltså ni är så söta. Åh, så är det såhär, Miss Lisabel på mascaran då. Ja men fy vad gulligt, så står det Lisa såhär typ, vad heter den där? Ja men det står såhär, L, lika bra videos varje gång. I, inte ful, tvärtom. S, så snygg. A, asbra videos. Åh, tack Hanna! Åh, det var så himla gulligt. Tack, tack, tack. Så vad har vi de här då? Det är från eBay tror jag. Jag har beställt en del från eBay. Jag kan fota. Ah, jag knäckte mitt finger. Ja, det var byxorna. Åh! Oh, I'm so excited! Nej, jag dör. Åh, oh, de är så snygga. Kära någon. Alltså, nej. I can't handle this. Alltså, på riktigt. Jag kommer göra en haul-video. När alla grejerna har kommit. Alltså, jag... Åh, oh, de är så
snygga. Alltså ni kommer älska dem också tror jag. Alltså detta också. Jag är så nöjd över dem. Kär någon alltså. Ja, det är ju det här då. Det kommer ni också få se i videon. Om ni har sett min Snapchat, jag tror jag har sagt det där, att jag har blivit lite obsessed med så här tracksuits. Det är så här matchande topp till nederdel. Och då har jag beställt en del. Alltså de är så snygga. Jag hoppas att ni är exalterade av halvvideon. Men det är ju beställt från eBay, så det där väl ta tag tills alla grejerna har kommit dock. Ja, det var det. Jättekul. Nu ska jag slänga skräp. Så. Jag måste äta. Klockan är 3:30. Jag ska dra 5 typ. 1,5 timme. Jag ska nog steka lite lax här jag tänkt. Denna videon, den lär typ komma ut... kanske på kvällen. Jag kan kolla, eller jag kollar snart vilket datum där. För jag ska ju till ridningen, så jag lär inte hinna att redigera denna innan jag drar liksom. I want lax. Lax! Och så ska jag skära lite sallad och så blir det jättegott. Det är den 21 idag. Ja. Åh, katten, han mår inte bra. Sätter på ugnen. Stekpanna. Jag sätter på plattan. Jag ska hämta lite smör. Lite reklam för Milda mjölkfritt. Smörreklam, kolla här. Just det. I kylen så har jag ställt ett glas med saft. Och då kommer det bli så här jättekallt och jag har redan sallad och gurka, så då slipper jag att skära det. Den är helt stenhård, kommer jag på nu. Jag får göra så här. Så jag lägger i den i så här ett varmt bad. Nu måste jag ju stå där lite längre, då kan inte jag börja steka än ju. Kär någon. Vad, det blir komplicerat nu. Nu måste jag stänga av plattan igen. Oj. Fokus. Jag kan väl lägga upp lite sallad så länge. Nom, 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 nom. Lite gurka också. Jag är inte jätteförtjust med gurka. I gurka. Men det är nyttigt, så det blir bra ändå. Jag ska öppna en sån här ananasburk också. Jag älskar ananas och sånt. Det. Kär någon. Open. Så. Jag skulle tagit fram den där laxen tidigare, så här känner jag. Men ja. Oj. Jäpp, vad det droppar. Jaha, vad gör jag nu då? Nu får jag vänta lite stund tills den har blivit lite bättre. Så jag kan börja steka den. I guess I'll see you in a bit. Nu är jag i full rulle. Oj. Full rulle med att göra mat. Ja, just det, jag måste krydda också, kära någon. Ögon. Ja. Oj. Now I'm ready to eat. Nom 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 nom. Det är kallt. Alltså kolla, ser inte det här gott ut? Lax, sallad och ananas. Och saft. Nam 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 nam. Sådär, nu har jag ätit. Det var jätte gott. Och nu så ska jag sätta mig vid datorn lite. Hur mycket är klockan? Klockan är 4:10. Jag måste sätta min mobil på laddning. Oj. Jag har bara 22%. Oj, vad händer där borta? Vart är min laddarsladd där? Så, nu laddas den. Vad käckt. Nu så ska vi se. Vad händer här? Jag ska sätta mig och
redigera en video. Jajamän, det ska jag göra. Det är ett samarbete med ett företag och ja. Jag ska sätta mig och redigera den helt enkelt och sen så får vi se. Jag tror den kommer upp lite senare i veckan. Nu har jag redigerat 5 minuter av videon. Och jag måste runda av lite nu för jag måste ta och byta om. För jag ska ju till Stibull. Okej, nu har jag bytt om, men jag vet inte om jag ska ha den här outfiten. Jag är lite så här, lite kluven. Jag har det här på mig. Det är den här t-shirten. Men alltså, jag tycker det är lite jobbigt att den är så här väldigt hög här. Det känns som att det kanske blir lite strypigt. Men det kanske är snyggt så här. Jag ska prova en annan t-shirt. Jag tänder här så kanske ni ser lite bättre. Den är också så här marinblå, så jag blir lite mer så här classy. Kanske jag kan ha. Kan kolla i den här spegeln. Se om det syns bättre. Det här. Jag tror jag tar den här. Jag tror det ser lite bättre ut, tror jag. Alltså kolla, det ser så fint här nu. Så ja. Det där fula. ja. Men jag tycker det är fint här nu. Så. Men ja, nu så ska jag då dra till stallet. Och jag tror att jag avrundar den här lilla videon här. Och men alltså, gillar den här videon ifall ni tycker det är kul att jag gör lite såna här videos i min vardag helt enkelt. Så ni får se lite mer än bara smink och materiella saker. Men jag hoppas då att ni tyckte det var roligt att kolla på den här videon. Så hörs vi. Hejdå! And wish me luck.